Organisationer kan ses som dynamiska system som befinner sig i ett ständigt utbyte med sin omgivning. Det här så kallade systemsynsättet är väldigt viktigt för framförallt frågor om organisationsdesign. Titta på filmen som heter Vad är en organisation? Om du inte redan nu känner till systemsynsättet. När vi pratar om organisationsdesign så tänker vi på de rattar och vred så att säga som finns för att justera och ställa in hur organisationen fungerar. Det innebär att organisationsdesign inte uteslutande men huvudsakligen intresserar sig för organisationens formella strukturer. Mycket av det vi pratar om och lyfter fram i boken Organisation handlar om svårigheterna att justera, ställa in, designa organisationer. Organisationer är komplexa sociala system. Det finns inte några enkla gör si, gör så eller A leder till B som generellt fungerar i organisationer. Det vi betonar är i mångt och mycket att organisationer handlar om lokal kunskap, lokal förståelse och att den här lokala kunskapen och förståelsen kan utvecklas med hjälp av ett nyanserat språkbruk. Men det här gör inte att frågor om organisationsdesign är oviktiga. Organisationer är designade sociala system som man försöker formge på ett sådant sätt så att de uppnår någon form av ändamålsenlighet. Det här är en dimension i organisationer som vi inte kan bortse ifrån. Ett sätt att närma sig det här har lanserats av Henry Mintzberg i en bok som heter Structures in Fives. Boken heter Structure in Fives eftersom Mintzberg delar in organisationer i fem stycken huvuddelar. Han pratar om fem koordineringsmekanismer. Han pratar om fem olika konfigurationer. Numret fem går lite som en röd tråd genom detta. Det är naturligtvis inte så att det här är fullständigt uttömmande. Utan det är ett pedagogiskt och smidigt sätt för Mintzberg att diskutera just organisationsdesign. När Mintzberg pratar om organisationens fem olika delar så gör han det utifrån en modell som ser ut så här. Ibland kallas det för Mintzbergs barbapappor. Själv föredrar han att prata om organigram. Jag gillar barbapappor. En sån här barbapappa ska inte blandas ihop med ett organisationsschema, även om det på någon slags ytligt visuellt plan påminner om det. Utan det här är en beskrivning av fem huvudfunktioner i organisationen. Längst ner hittar vi den operativa kärnan. Det är här organisationens egentliga arbetsuppgifter utförs. Det är här värdeskapandet, om man vill ha den typen av terminologi, sker. Övriga delar är på olika sätt till för att se till att det här arbetet kan utföras. Längst upp hittar vi den strategiska toppen eller strategiska ledningen. Det är här som man tänker sig att organisationens huvudsakliga och centrala beslutsfattande sker. Beslut om resursallokering, om strategier och så vidare. De här besluten ska komma ner till den operativa kärnan och den här stora triangeln i mitten utgörs av mellanchefer. Och det är mellancheferna som fungerar som en länk mellan den strategiska ledningen och den operativa kärnan. Vissa organisationer har fler mellanchefer, andra har färre mellanchefer. Mellancheferna utgör alltså en länk både för information uppifrån och ner men också för information nerifrån och upp i organisationen. Organisationen har också två olika slags stödsystem. Närmast mig hittar vi det som kallas för teknostrukturen. Teknostrukturen är de delar av organisationen som designar arbetet i den operativa kärnan. Till exempel om vi har en fabrik med någon slags serieproduktion på ett löpande band. Så den operativa kärnan, ja, det består av det här löpande bandet och det som sker på löpande bandet. Medan teknostrukturen är de som designar det löpande bandet, får det att fungera på ett bra sätt. I mer komplex verksamhet, till exempel sjukvård, så inom den operativa kärnan, ja, där hittar vi bara läkare och sjuksköterskor. Medan teknostrukturen, ja, det kan handla om frågor om till exempel evidensbaserad medicin. Vilken typ av behandlingar ska vi ge? På vilket sätt ska vi ge de här behandlingarna? Vilken typ av mediciner ska vi använda? Och så vidare. Längst bort hittar vi de stödjande staberna. De stödjande staberna tillhandahåller administrativt stöd. Det vill säga saker som inte direkt påverkar den operativa kärnan. Utan bara indirekt påverkar den. Det kan handla om lönesystem, det kan handla om rekrytering och så vidare. Det som vi ofta pratar om som administration. Men den här skillnaden mellan teknostruktur som direkt påverkar det operativa arbetet och stödjande staber som indirekt påverkar organisationen är viktig att komma ihåg.
Men det här svarar ju strängt taget inte på frågan om hur man arbetar ihop i organisationen. Där kommer koordineringsmekanismerna in i bilden. Behovet av koordinering i en organisation uppstår på grund av arbetsdelning. När vi delar upp ett arbete i flera olika små delar så måste vi på ett eller annat sätt se till att de här delarna hänger ihop. Och det är precis det som koordinering betyder. Den första koordineringsmekanismen är ömsesidig anpassning. Ömsesidig anpassning handlar om att vi hela tiden justerar vårt agerande för att det ska fungera ihop med våra kollegors. Om vi tänker oss ett fotbollslag till exempel, så det är klart var och en har sin givna roll på planen, men allt eftersom saker händer i fotbollsmatchen så måste vi hela tiden anpassa vårt agerande till både vad våra medspelare håller på med, men också vad motståndarna håller på med naturligtvis. Direkt övervakning handlar om att en person övervakar arbetet och ser till att allting går till som det ska. I en formell roll så kan vi tänka oss den klassiska förmannen på fabriken, men det finns även mer informella sammanhang som till exempel en småföretagare som har några få anställda som sitter i samma lokal. Den här småföretagaren kommer förstås ha möjlighet att hålla ett öga på de andra anställda hela tiden. Den direkta övervakningen är anpassningsbar eftersom den hela tiden kan förändras utifrån allt eftersom situationer utvecklar sig. Och i likhet med ömsesidig anpassning så behöver man inte särskilt mycket förberedelser för att själva koordineringen ska kunna utföras på det här sättet. Standardisering förekommer i tre olika former. Den första är standardisering av resultat. Här innebär det att vi på ett väldigt konkret och detaljerat sätt kan säga hur arbetsresultatet ska se ut. Om vi kan göra det så betyder det samtidigt att vi egentligen inte behöver övervaka eller på något annat sätt kontrollera arbetet. Standardisering av arbetsprocesser handlar om att det går att beskriva arbetet steg för steg i detalj och föreskriva hur det ska utföras. Genom att man följer de här instruktionerna så kommer samma produkt eller tjänst hela tiden kunna levereras. Det här är å ena sidan en väldigt effektiv form av koordinering, men den kan vara ganska svår att åstadkomma och den kan vara ganska dyr att förändra, särskilt om det rör sig om mer komplexa arbetsprocesser. Standardisering av färdigheter slutligen handlar om att vi ser till att de som ska utföra arbetet har den kompetens som krävs för att utföra arbetet. Och när de väl har det så litar vi på att de utför arbetet på rätt sätt. Det här är ett sätt att beskriva hur organisationer som är kunskapsintensiva eller professionsorganisationer fungerar. Ta till exempel en jurist som har en lång högskoleutbildning bakom sig och som skolas in i juristyrket under några år och sen blir väldigt, väldigt självgående. Det här betyder att standardisering av färdigheter är någonting som tar lång tid och därmed kostar ganska mycket pengar att åstadkomma. Men när väl standardiseringen är gjord så är det här en ganska billig form av koordinering. Som vi förstår så skiljer sig de här koordineringsmekanismerna från varandra på olika sätt. Till exempel i termer av vilken grad av personlig kontakt som är involverad. Ömsesidig anpassning och direkt övervakning baseras på en direkt interaktion, medan standardisering av resultat, arbetsprocesser och färdigheter egentligen har ganska låg grad av personlig kontakt. En spegelbild av det här får vi om vi tänker i termer av grad av förberedelse. Ömsesidig anpassning och direkt övervakning kräver inte särskilt mycket förberedelser, medan standardiseringskoordinering kräver hög grad av förberedelse, i synnerhet när det gäller standardisering av färdigheter. Det här betyder också att de här koordineringsmekanismerna är lämpliga i olika typer av sammanhang. Hur mycket man måste förbereda hänger förstås ihop med vilken grad av föränderlighet man förväntar sig i organisationen. Slutligen så måste vi komma ihåg att de här koordineringsmekanismerna förekommer i princip aldrig ensamma. Om vi återgår till exemplet med fotbollslaget så det kanske är ömsesidig anpassning som dominerar, men det finns också en direkt övervakning i termer av en coach. Det finns en standardisering av färdigheter i termer av att de här fotbollsspelarna förstås har tränat och lärt sig spela i den position som de har på planen och så vidare.
Men minst bästa resonemang handlar om att det är ofta en koordineringsmekanism som dominerar i en organisation. Med utgångspunkt i de här dominerande delarna, koordineringsmekanismerna, men också utifrån ett antal situationsfaktorer som ålder, hur omgivningens karaktär ser ut och så vidare, så kommer Mintzberg fram till ett antal konfigurationer, 5 då till antalet. Det handlar om den enkla strukturen, det handlar om maskinbyråkratin, divisionsorganisationen, professionsbyråkratin och adhokratin. Jag ska inte gå igenom alla nu, men vi kan se hur de här figurerna, var och en för sig, illustrerar vad som är viktigt i de olika organisationerna. Om man till exempel tar den enkla strukturen så ser vi att till att börja med så finns det inga stödjande staber och inga teknostrukturer. Det vill säga man har ingen administrativ stödstruktur. Man har inte någon systematiserat sätt att påverka arbetet i den operativa kärnan. Det är också en ganska smal hals på den här barbapappan, det vill säga det är väldigt få mellanchefer. Den här typen av organisation som saknar de här delarna är ofta en liten organisation, en nystartad organisation. Den koordineras genom direkt övervakning. I strategiska ledningen hittar vi ofta grundaren som tillsammans med sig har ett ganska litet antal medarbetare. Och så länge den här organisationen är liten så kan man fungera ganska väl utan mellanchefer och utan alla de här stödstrukturerna. Men den enkla strukturen stöter på problem så fort organisationen börjar växa och bli lite större. Helt plötsligt är det inte så roligt att sköta all rekrytering, alla löneutbetalningar. Man kanske måste börja mer systematiskt koordinera arbetet i organisationen för att man har 30-40 medarbetare som på ett eller annat sätt ska jobba tillsammans. Och då fungerar inte riktigt den enkla strukturen längre. Som kontrast till den enkla strukturen kan vi ta maskinbyråkratin. Maskinbyråkratin som vi ser har både stora stödjande staber och stor teknostruktur och väldigt mycket mellanchefer. Det här är en stor organisation, den är inriktad på massproduktion eller serieproduktion. Arbetet i den operativa kärnan är alltså väldigt systematiserat och det innebär att den dominerande koordineringsmekanismen här handlar om standardisering av produktionsprocessen. Och det sker i teknostrukturen och det är alltså teknostrukturen som är den dominerande delen i den här konfigurationen. En kontrast till det hittar vi i professionsbyråkratin. I professionsbyråkratin så är det den operativa kärnan som är den centrala. Här har man högkompetenta medarbetare som är väldigt självgående. Man måste inte koordinera eller strukturera arbetet särskilt mycket för att det här har medarbetarna lärt sig tidigare genom utbildning, genom erfarenhet. Det innebär också att medarbetarna kanske inte vill att någon ska komma och lägga sig i särskilt mycket. Vi ser att teknostrukturen här är väldigt, väldigt liten. Däremot så kan man ha ganska omfattande stödjande staber för att de här professionella arbetarna är inte så förtjusta i att sköta lönehantering, rekrytering och allt det formella. Man vill hålla på med sin profession. Så därför har man ganska stora stödjande staber. Man har också ganska få mellanchefer och återigen väldigt starkt autonomiideal i den här typen av organisation. Så på det här sättet så Mintzbergs barbapappor är ett ganska bra sätt att på ett övergripande plan komma ihåg hur olika organisationer är tänkta och fungerar. Det finns en inre logik i var och en av de här konfigurationerna som är en ganska bra utgångspunkt för att diskutera organisationsutformning. En central fråga blir förstås, när passar de här olika organisationsformerna? Maskinbyråkratin och professionsbyråkratin till exempel baserar sig på olika idéer om hur man ska producera någonting. Professionsbyråkratin, väldigt autonoma, självständiga medarbetare som kontrollerar arbetsprocessen. Medan maskinbyråkratin, en väldigt styrd och designad arbetsprocess som leder till hög grad av repetitivitet men också effektivitet och produktivitet. Organisationsdesignresonemang hänger ofta samman med det som kallas för contingency-teori eller situationssynsättet. En bärande idé är att organisationer möter en objektivt given omgivning och den här omgivningen bestämmer vilken typ av organisationsform som är mest lämplig. På ett väldigt övergripande plan så pratar vi ibland om mekaniska och organiska strukturer. En mekanisk struktur är mer byråkratiskt orienterad medan en organisk struktur är mer nätverksformig. Det vill säga den byråkratiskt orienterade strukturen baseras mer på olika typer av standardisering medan den organiska strukturen handlar mer om direkt övervakning eller ömsesidig anpassning. Och resonemanget här är att i situationer där hög volym
där marknaden förändras ganska långsamt, ja, där är olika typer av mekaniska organisationslösningar att föredra, medan på mer dynamiska marknader, mer dynamiska sammanhang, så är mer organiska organisationsformer att föredra. Idag pratar man ofta om att det är organiska organisationsformer eller spaghettiorganisationer eller nätverksorganisationer som gäller, att det är det som är dominerande. Men här ska man nog vara lite försiktig innan man hoppar på den här idén om ständiga, snabba förändringar och dynamik. Vi ska inte glömma bort att många av de här organisationerna som vi ser som nätverksformiga faktiskt också håller på med standardiserad serieproduktion. Om vi tar många teknologiföretag, så det är klart att på design- och utvecklingssidan så kanske det är mer organiskt. Men i den mån det handlar om produktion och teknik så sker det naturligtvis i maskinbyråkratier, alltså mer mekaniska organisationsstrukturer. Det är bara det att vi inte riktigt ser det här för att det ligger hos underleverantörer istället. Organisationerna framstår som väldigt passiva i utformningen av omgivningen. Tvärtom är det naturligtvis så att organisationer arbetar väldigt aktivt för att påverka sin omgivning. Allt från reklam och PR-aktiviteter till intresseorganisationer, politisk lobbying och så vidare är centralt för organisationer. Men det faller liksom utanför contingency theorins normala arbetsområde. Men summa summarum, som vanligt ser vi att inte heller i frågor om organisationsdesign kan vi faktiskt frikoppla organisationen från den bredare samhällsutvecklingen. Jaha, hur ska då den som vill designa organisationer tänka utifrån det här då? Ja, en viktig insikt från Mintzberg här är att det finns ett antal formella strukturella element som man kan arbeta med. I termer av vilken typ av koordinering man väljer, hur man väljer att utforma arbetsprocesser, hur man väljer att dela in avdelningar. Vill vi ha stor teknostruktur eller vill vi ha hög grad av autonomi i produktionslinjen och så vidare. Det här är aktiva val som organisationsledningar, intressegrupper som fackföreningar och så vidare faktiskt hela tiden i det dagliga arbetet förhandlar om. Men det är också viktigt i samband med det att komma ihåg att för det första så är organisation mycket mer än bara de formella strukturerna. Och för det andra, så som vanligt, vi måste när vi diskuterar det här förstå att olika delar av organisationen, olika intressentgrupper kommer ha olika idéer om vad som är en god organisation. Det är inte på något sätt objektivt givet.